När vi checkar in bagaget och nu sitter vi och väntar på flyget. Vi ska ta käkarna också. Ja. Hej. Hobbet är fatt för eller? Läggs bak. Tre manna. Ja, nu är det natt på flyget här, så jag är jävlar. Ja, Fredde här. Mattar lite gaser alltså, har lite svårt att visa. Bra dag. Vilken klockan? Klockan 10:55. 10:55. Ja. 5 timmar kvar då. Hej Fredde. Tja. Nu är vi i Kina, i Beijing. Och nu ska vi ha mellanlandning på 3 timmar. Och de här grabbarna är ganska sjuka. Sjuka jävla. Nästan 9 minuter. Har du köpt det? Det var. Vart är vi på vägen stans nu då? Helvetet. Sådär, nu är man för... Vänta. Vad fan är det? Are you filming this? Of course it is. Super special edition. Åh, skoj det! Skoj! Sugoi! Jävlar, nu har vi nått Shinjuku! Är du redo? Nej, det är... Varför är du inte redo för? Oh, man,
alltså. Oj. Mas aqui não tem nada, aqui de coisa escritura, aqui. Det är bra utsikt. Men, byt! Så! Det är fint väder om att... Om jag vill bli... Han var röd som kom igen, är det möjligt? Vad säger du, Matte? Jag kan vara allergisk på någonting här inne. Okej, får jag säga min med ett lakan på en liten figur som började med ha... Så här var det innan, Mönter, okej? Okay? Nej, men kolla på mig! Kolla, här är klosset. Yes, klosset. Yes. Hi. Yes, yes. This door, a little bit open. You see through. This is you. You in here. This is the weeb closet. This is now. I'm a wee. Living in a lonely world. Changing midnight trail in anywhere. Vad fan är det för något? He turns so low! Vad är det för något?
working hard to get my fill. Everybody.